allting går igen i tidens grums och mögel. Skrider stiger fram en skrämmande fantom. Även Sverige hade sina vandrarfögel, fostrade i Sparta och i Rom för att travestera Karl Gerhard. Ja, mina vänner, historien går igen. Det beror inte på att vi har gjort någonting annat än till givna förutsättningar iakttagligt oförändrat beteende och förvänta oss att det ska bli någonting annat. Men det är slut med det nu. Optiken är klar. De flesta ser, eller tillräckligt många ser, och allt fler ser allt mer tydligt vad det är som händer. Fantastiskt. Vi skriver den 16 juli 2021. Och minsann, då är det dags för ett onsdagsmys. Ja, det är lite småtrevligt det här. Det går om igen som en liten karusell, skulle man kunna säga. Det handlar om tolkar som vill prata. Det handlar om telekominfrastrukturkontroll som används till avlyssning och att manipulera demokratiska val. Men det är slut med det nu. Nu kommer någonting annat. Det kommer en flodvåg. Naturligtvis kommer det både flammor och andra flodvågor som en konsekvens av verklighetens ankomst i ljuset. Ja, det är ju vad det är. Och som vanligt, ni ska ha stort tack. Ni märker själva, vi befinner oss på en annan plats än vad många gör. De adresserar inte problemen på det sätt som vi gör. Och det blir ju allt mer tydligt att när man från Steve Bannons War Room säger att det var väl inga illuminatisar eller judiska konspirationer eller frimicklar eller vad man nu drog till med. Det var helt enkelt inte det. Det fanns förlopp. Det fanns personer. Det gick att göra en forensisk undersökning. Och då framkommer vilka som har gjort vad med vilket syfte. Som sagt, tack för att ni hakar på med det arbete som vi bedriver tillsammans. Tack för att ni följer kanalen. Ni är världens bästa. Världens bästa internetpublik. Utan jämförelse. Helt jävla säkert är det på så vis. Tack för att ni skänker gåvor på Swish och Patreon. Tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se. Och tack för att ni följer Telegramtjänsten. Ni är fantastiska. Det är bara så. Det är jättekul att se, och det är jättekul att se att ni blir glada över att vi faktiskt har rätt i det vi har sagt hela tiden. Det är jättekul att se er glädje för det. Det är inte lika glädjande för alla, märkligt nog. Alla är inte riktigt lika roade av det här på något märkligt vis. Men som sagt, det är ju en fråga, det är resandens ensak helt enkelt. Var och en har sina egna känslor, grundande värderingar att hantera, och många har en del arbete med då, så att säga, självbildsrevisionen att göra då, som måste ligga i lite där kanske nu. Och det är ju naturligtvis så att många som har chansen att byta nu när det är lätt, man fortfarande inte, så att säga, tappar hela trovärdigheten som person och människa, så är så, ja, eller individ och människa, då är det väl naturligtvis lättare att kliva med nu då. De här som har tecknat in sig för hårt som lokalpolitiker och sådär, som ändå har haft en hel del insyn och så vidare, där kommer det ju så att stöta lite på patrull. När det gäller då den största eller de större kulissverkstäderna i landet då, den som ligger på gata regering, så jag säga, men i alla fall Horis där då och ja, vad ska vi säga? Det är ju lite trist för de här riksbankstomtarna alltså i Elfenbenstornet. Det är en tråkig historia faktiskt för dem. För deras vidkommande som personer, rent personligt, så är det ju trist att de ska behöva uppleva det här. Men det är också så att
Ja, de får skylla sig själva helt enkelt. Det är ju inte precis så att det var omöjligt att säga ifrån i tid, utan nu står de där istället. Och det blir ju ett så rätt så rejält paradigmskifte i de här sammanhangen. Och vi befinner oss ju nu i en situation där exakt de minst lämpade leder verksamheten. Och man kan säga så här, det naturliga ledarskapets motsats inkarnerat, det är vad vi har i ledningen för samhället just nu. Det är egennytta som är drivkraft, och förr eller senare så att säga, ja, destilleras det ner till att man får det vi har idag. Alltså det är ju, ja, det är helt enkelt vad det är. Bedrövligt, kort sagt. Och optiken är ju det som gäller. Opinionsbildningen är vad den är i så motto. Det krävs för att skapa en optik som gör att människor har en klar bild av vad det är som sker och varför. De måste se det framför sig. De kan, som jag sagt tidigare, inte riktigt ta intellektuell höjd själva ännu. De måste ha bilden. De kan inte resonemangsmässigt med ord i tankarna beskriva det här för sig själva ännu. Det är fortfarande bilderna som styr tankeverksamheten för mycket. Och det kommer att ändra på sig. Det är ett stort steg, och det är det steg som mänskligheten håller på att ta nu med hjälp av den här nyvunna teknologiska framgången som internet innebär. Vi har tjatat om det där mycket, och det finns många som beskriver det här på olika sätt i form av dimensioner och hej och hå. Men det finns ju som så ofta en ganska så naturlig och enkel grundläggande logik till det här. Och inte kanske fullt så mycket rymdödler och galaktiska råd och annat. Eller om man säger så svårförklarliga storheter som många tycks önska sig. Och det är väl bra om man försöker vara lite jordnära också mellan varven. I jordnärmens, jordnärhetens tecken, så kan man säga så här att det är som, ja, upp och ner här i världen. Men ja, ni har ju, eller vi har ju varit inne på de här nya sprickorna på Estonia tidigare, och det blir naturligtvis bara bättre det här. Och det kommer bli en följetong såklart, givetvis. Och ja, vad ska vi säga? Vi är säkra på att det har varit något mystiskt på bildäcket. Det måste ha varit det, tror vi. Ja, även i haja ju. Det här är ju lite speciellt. Och i de här sammanhangen så är det som vanligt så att språkvården spelar en enorm roll, faktiskt. Och eftersom ni börjar bli faktiskt rätt så handgångna med er språkbehandling, eller i er språkbehandling, så den gubben går inte längre. Den går helt enkelt inte. De ger klart med mycket skit för inte alls så länge sedan, så de inte ens i närheten av att våga försöka med längre. Utvecklingen går jättesnabbt, och det är i den ändan den stora skillnaden sitter. Alltså den befolkningsmässiga språkbehandlingen, internt och externt, alltså inom sig själv och utom sig själv. Det är jätteviktigt nu. Ord påverkar tankar. Ja, och vi har väl varit med om en del sen häromdagen, och det är ju som sagt inte precis okänt numera det här med att i Michigan till exempel så har det varit lite valfusk, och det visar sig då att de har samma nummer, de här valsedlarna, och det är ju svårt då när de är upptagna på flera ställen, och alltså identifikationen på valsedeln så att säga. Och det här är ju bara ett av alla upptänkliga sätt, som vi sa från början, att det har ju varit så många sätt. Det har varit så många sätt att det är ju, man har begagnat sig av de möjligheter som har funnits, skulle man kunna säga. Man gjorde lite som Kajsa Varg, man tar vad man har. Och det här är ju, precis som vi har sagt hela tiden också, det här är en stingoperation. Alltså det här är någonting som har varit planerat och förberett strategiskt, operativt sedan mycket, mycket länge. Och det var nödvändigt alltså för att bevisa eller skapa en optik där människor kan se att aha, det är så här systemet beter sig. Det borde de inte få, nej. Nej, det borde vara liksom förbjudet, men det har de gjort i alla fall.
Det verkar inte så bra. Och de flesta har ju dessutom hållit med och underblåst den här typen av rörelse då. Att det faktiskt har varit schysst. Det har inte varit någon valfusk. Och då kan man ju naturligtvis, då kommer man ju till det där då. Är det då nians jävla stolpskott vi har att göra med? Eller är det någon lite mer sinister grund till att de här människorna faktiskt beter sig som de gör? Då är det så här, man ska ju förstås tro gott, men det är ingen idé att, så att säga, man kan tro det sämsta och så kan man hoppas på det bästa. Så kan man göra, det brukar bli lite bättre då. Och framförallt så spar man mycket energi i de här tiderna när man, så att säga, nästan oavkortat eller hela tiden då ser att människor agerar på ett sätt som, nej, det där var det är nog inte faktiskt för allas bästa. Det är föga trovärdigt, helt enkelt. Och i Arizona med vår gamla kära, eller vårt gamla kära dreadnought-slagskepp från första världskriget, alltså BB-39, det är naturligtvis, det är bäst. De går först i det här. Och det är naturligtvis vissa diskrepanser i de här sammanställningarna som gör att det reser sig en hel del frågor. Och nu är det inte bara sådär lite grann heller, utan nu börjar det bli rätt påtagligt där. Och ja, vi kommer tillbaka till det i det här, därför att i den här lilla, ja, som vi håller på nu och går i små cirklar så här, så ja, då är det ju oftast, vi kommer tillbaka och så ser vi, ja men nu är de där också. Och de här kommer in där och de här kommer in där. Och så är det samma lilla kluster så här som sitter ihop. Och så verkar liksom allting rikta in sig på det här på något konstigt vis. Och ja, utan att förtydliga vad det är för någonting då. Men som sagt, det finns människor, det finns strukturer, det finns syften. Det finns tillvägagångssätt, det finns metoder. Så. Ja, det var ju förärligt det här med olika regioners olika tillhanda, eller så att säga tillvägagångssätt för att bedriva valverksamhet. Och det kommer naturligtvis att sätta sin prägel på all politisk verksamhet i västvärlden under överskådlig tid framgent. Så är det också. Vad det här egentligen har sin grund i, det vet vi ju alla som följer den här kanalen i vart fall, att det har att göra med det ekonomiska systemet eller det valutafinansiella systemet inom ramen för det ekonomiska systemet. Och det valutafinansiella systemet är alltså skuldmättat, och det har sin grund i att det allmänna betalningsmedlet utgörs av enskilt kontrollerade räntebelastade skulder, vilket skapar ett tillväxtkrav i sig som inte kan mötas med tiden av den realekonomiska tillväxten, alltså realvärdeförädlingen. Det duger alltså inte att alla sitter och handlar aktier med varann. Och sen försörjer sig alla på det, och sen är det inget mer. Det duger inte alltså. Och vi kommer till de konsekvenser det här för med sig, alltså regioner som, ja, är mer eller mindre uppbyggda på då finansiell handel eller administrationen kring finansiell handel och så vidare. Ja, det är ju vad det är då, helt enkelt. Det är inte så mycket realvärdeförädling i det. Och jaha, det har ju varit lite tokigt det här med Sverige under lång tid, och det har omvärlden helt säkert upptäckt. En av konsekvenserna i det här sammanhanget är ju att man från omvärldens sida pushar på för att Stockholm ska gå det ödet i mötes som det faktiskt måste gå. Och det är bättre att man gör det under ordnade former eller än att göra det under någon form av kaosartade betingelser, det kan man säga också. Och Northvolt ska lockas till Sundsvallsregionen, kommer vi fram till, och ja, det ska budet skräddarsys i högt tempo. Och det är precis som vi har sagt tidigare, Sergej Lavrov har redan lagt, så att säga, den ryska aspekten på den här situationen, utvecklingssituationen, och vad som står framför oss i vad som nu kommer. Och det är ju, som vi har sagt återkommande då, inte sådär med någon större nödvändighet som den folkvalda representationen i horhuset Rosenbad kanske ska medverka i de här sammanhangen mer. Alltså det
kan ju vara så att det behövs kanske lite internationell insyn i de här verksamheten, så inte att de här jävla skevpannorna då får för sig att köra egen låda igen här och göra hela världen deprimerad. Det är ingen bra idé. Det tror jag de låter bli faktiskt. Och där ingår då hela den tunga industrin då norr om Dalälven. Det är som en stor motor då för svensk ekonomi i de här sammanhangen. Och i Norrland har vi ett Indien, Axel Oxenstierna och så vidare. Jag tror ni känner igen det där vid det här laget. Det är samma sak om och om igen. Komiskt naturligtvis, den före detta presidenten Bush då, den fortfarande levande i vart fall. Han skriver naturligtvis att civila lämnas och blir slaktade. Det är den här vanliga historien som vi har beskrivit rätt många gånger, det här med tolkarna till exempel, i ett paradexempel. De har ju översatt och tolkat och har ju naturligtvis förstått vad det är som händer då i stora delar. De där är ju naturligtvis ett känsligt kapitel, och ju dödare de är desto tystare är de, tycker naturligtvis underrättelsetjänsterna, när det har gått, vad ska jag säga, kommit en skiftnyckel i växellådan eller något sånt där. Rejält problem helt enkelt just nu. Och nu vill man alltså läcktäta allt vad det går. Och nu är naturligtvis de här tolkarna och så vidare då, övriga initierade, de är naturligtvis rätt så pigga på att ta sig nära kärnan så att säga. Och de som motarbetar kärnan framförallt då alltså, för att så att säga rädda sina egna nackar i det här läget. Och nu kan man säga att det hörs vid horisonten ett dån av skönsång alltså. Här ligger jorden nästan, va? Lite grann så där. Så skulle man kunna säga. Och nu är det många som vill berätta många saker. Och ju mer det läcker i andra änden, till exempel i Maricopa County och så vidare då, då den här benägenheten den tycks växa då, alltså den, och till och med exponentiellt. Alltså man ser att det drar ju liksom proppen ur det här ordentligt nu. Och sen blir det en massa andra konsekvenser av det här, och samtidigt sker ju utvecklingen då ur en hel radda perspektiv så här parallellt. Och de här perspektiven i sin tur då, om man korstabulerar, så ser man att det blir liksom bara en sak kvar, och det är inte frimicklare vad som blir kvar då. Och återigen, det går inte att så att säga påföra någonting, alltså rättsliga påföljder på hur ska man göra liksom? Ska man säga så här, din judisk, ska man åtala alla människor som kallar sig för judar eller tycker de är judar eller känner att de är judar, whatever, eller alla som är med i frimicklarna, hur ska själva, man ska frångå det här med liksom personer, individer inom ramen för vissa organisationer och strukturella funktioners verksamhet och så vidare. Det ska man bara skita i alltså. Man åtalar Illuminati vid Haag. Nu kan vi inte räkna med Haag riktigt så, men principiellt då. Ja, ni förstår. Det blir inte så bra helt enkelt. Man får nog hålla sig lite mer till de frågor som jag har fått under senaste veckan, en hel del om det här med Sweden Kingdom of då, och återigen, och man finns registrerad hos SEC, återigen alltså, SEC är Security Exchange Committee, ja, eller Commission. Det här är alltså en övervakningsfunktion som givetvis har varit korrumperad också, men det har man vetat från Trump-administrationens sida så att säga, och där har man städat därför. Och det gjorde man tidigt också, samtidigt som man städade också IRS då, eller skattemyndigheten. Det här är alltså en tillsynsorganisation för handel med dollarvaluta, för att det inte ska bli så mycket svart körning då sådär. Men ni hajar ju. Ja, men i alla fall, det är därför Sverige är registrerat. Det är liksom inte i någon speciell bolagsform, och så att säga, hur ser då till exempel den bolagsformen ut då? Ja, vad är... Nej. Nej. Man måste... det här är alltså de som sköter det här. Man inte handlar med svarta pengar och såna här grejer och tvätta pengar och så här. Och använder dollar, för dollar är reservvaluta fortfarande. I en eller annan omfattning i alla fall. Det är där det här ligger.
Och ja, sen har man ju då olika lösningar på det här från olika håll, och då måste man faktiskt titta på hela biten. Det går inte liksom att ta ut en enskild liten del, och vi kan titta på covidiotin och så, ja, vi tar bort det här mördar bla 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 liksom. Det övermördiska viruset eller det övermördiska vaxet eller så där liksom. Det är ju bara så att säga symptom på samma grundläggande åkomma egentligen. Och sen må det ju vara som det är i sin virologiska form och tappning. Det kan ju vara så. Men i grund och botten så är tillkomsten av den här företeelsen grundad på en och samma sak. Och det får man inte glömma bort, för då börjar man snäva ner sig så här. Och till slut så har man i alla fall ingen tillräcklig vidd på perspektivet för att bedöma vad det egentligen är som sker framför näsan på en. Och det här är ju i det omvända då, eller ur det omvända, ur ett perspektiv. Från en punkt heter det. Det är rätt roligt att konstatera faktiskt det där då. Jag tror de skriver fel i medierna med flit numera också. Det är, ska ni tänka på. Det har till och med blivit så att man försöker nog få människor i gemen att bli något mer språkvårdande av den enkla anledningen att det är av nöden tvunget att människor börjar vårda sitt språk. Man ska inte sitta och svära på YouTube-klipp och så vidare. Så där, och så vidare. Det kan man visst göra. Det är så här va? Att om man vet hur valserna ska spelas, då kan man spela dem i vilken ordning man vill. Ja, för man är faktiskt medveten om vad man gör. Och då går det bra. Men man måste lika fullt kunna vårda sitt språk vid behov. För att få en högre precision i sin beskrivning av vad man försöker beskriva. Så. Och ja, det är väl lite trevligt att se att det ser ut som det gör. Man kan väl konstatera att när AstraZeneca om biverkningarna säger inte förväntat, då blir man ju lite sådär... Ja, det var oförväntat alltså. Mm. Och då kan man ju dra det vidare i tanken och tänka, men de förväntade biverkningarna, har man förväntade biverkningar alltså? Eller är det någon form av intervall här? Är de intervallen säkerställda någonstans då? Att det blir inte mer eller mindre av det ena eller det andra? Tänker man så eller tänker man inte så? Hur tänker man? Hur kan det vara ens vara möjligt hur man tänker här om man utifrån det här? Vad är det där för någonting? Just sådana skrivningar i rubriksättning på SVT idag har ett syfte. Helt säkert är det så. De vet precis vad de gör. Det är samma sak som de alltid har gjort egentligen. När man har alltid varit medveten om hur vissa ord, hur stavningen av de här orden, hur kommatering i satsbyggnad och så vidare, vilka effekter det för med sig. Det är viktigt med det här nu med språket. Språkvård är enormt viktigt, och det är dessutom oerhört viktigt för den kultur som vi utvecklar och den kultur vi lämnar efter oss till våra efterkommande. Det är viktigt. Ja, nu låter jag ju väldigt seriös idag faktiskt, och inte alls det där raljant som jag brukar. Men i alla fall, det är ju mer komik på gång så att säga. Det var seriöst och oplanerat naturligtvis när strejkande anställda i USA slåss med både Volvo och facket då. Och de har strejkat länge och, ja, ska man säga. Det här är ju, ja, uppenbar. Eller att det är en uppenbar åtgärd för att skapa optiken kring det här. Det handlar om Sverige. Sverige har ju inte så där mycket med det där att göra egentligen. Utan det är ju, ja, det är ett företagskonglomerat som har med det att göra. Som har tagit på sig en osynlighetsmantel och gör de här frågorna till någonting som kallas för frågor för Sverige då, eller svenska frågor. Och lojaliteten då mellan då investorledningen och Sverige, den får nog fan ses för vad det är nu. Det är bara så. Det är bara så. Och vi har ju någon idé om att de faktiskt bryr sig om Sverige och så vidare så här, men
Reality Bites, skulle man väl kunna säga i den meningen. Jaha, och vi fick ju i alla fall klart för oss då att det här med kärnan på i allting för att komma åt Rysslands naturresurser, det blir ju allt mer speciellt när man konstaterar hur historien har sett ut egentligen när Ryssland öppnar arkiven. Och då kommer ju de här frågorna med Helmut Ternberg och så vidare och den verksamhet som Sverige bedrev i samband med nazisterna in i bilden, och för all del även den verksamhet som svenskar och svenska intressen bedrev i samband med rysk-japanska kriget och tillsammans med utländska intressenter när det gäller den ryska revolutionen. Och då kommer Villa Kassman och det här vanliga sjoket med händelser, tider, förlopp, personer som vi har beskrivit i den här föreläsningen om det internationella eller det militärindustriella komplexet framväxt och det internationella underrättelsetjänstkollektivet och så vidare, som då på något vis är synonymt då med framväxten av den moderna telekominfrastrukturen. Och där har vi då det här företaget som fortfarande är på tapeten, eller just nu är på sin sista tapet, skulle vi väl kunna säga faktiskt. Men det kommer vi ju tillbaka till, och det är ju samma gamla vanliga liga återigen. Men nu har alltså inte världen råd med det här längre. Nu måste det vara slut. Det går inte mer. I samband med det så har då Skatteverket upptäckt att det finns en sån här mobiltelefonförsäljarfirma då, en mobiljätte i konkurs efter anklagelse om bedrägeri här va, en springnota för skattebetalarna. Nu är det väl en gång så att den här typen av verksamheter på den nivån, de är faktiskt inte möjliga utan en viss grad av institutionaliserad korruption, och en ekobrottsmyndighet till exempel som inte är värd namnet, som den ekobrottsmyndighet som vi har haft här i Sverige och just nu fortfarande har, och om den ens ska finnas kvar kanske är tveksamt, kanske är som med övriga underrättelsetjänstkollektivet i den meningen. Det är klart att ja, något tänkande narkotikahandlare vet vad han ska muta för instanser först, alltså så är det ju. Man kan säga så här att har han inte gjort det innan han börjar, så ligger han ju lite dåligt till då, skulle man kunna säga. Det gäller ju så att säga bereda väg för herran i så motto. Och om inte annat så av erfarenhet så lär folk ha upptäckt det med tiden. Faktiskt. Och när det gäller svensk narkotikapolitik och Nils Bejerot och olika döttrar och ADHD-mediciner och så vidare. Ja, det är ju som det är med Stockholmssyndromet, myntat av Nils Bejerot och så vidare. Och det är Carnegie och det är Jonas Hartelius och det är hela... Man kanske utan att ha allt för livlig fantasi förstår varför många kanske har haft synpunkter på den verksamheten som Carnegie Institut har bedrivit i de här sammanhangen. Och ändå kanske anat, och i dagens läge då med... Eller i ljuset av det här att det är underrättelsetjänsten som till så stora delar har bedrivit den typen av verksamhet och understött den här typen av verksamhet, alltså narkotikatrafficking. Då ser det ju så där ut, alltså det måste man säga. Och det kan man väl säga, det är inte så många jurister som har skrikit lugna ur sig för den sakens skull. Konstigt va? Men så illa är det ju. Så illa är det ju. Var är de tappra kämparna? De som har ställt sig upp för någonting annat än sin egen plånbok. Ja, det var väl så synd att när plånboken fastnar på tvären i halsen med tiden och det blir svårt att andas. Så är det också, speciellt om någon har dragit på ett stackel utanpå. Ja, de försöker gömma plånboken helt enkelt i munnen. Bolsonaro i Brasilien, han har hickat i 10 dagar i rad. Och då har han då blivit internerad. Nej, det har han inte, isolerad kanske. Och det är väl en lite lustig grej. Och när det gäller Bolsonaro så är det som med Haiti och så vidare. Det är folkbildningen, det är optiken. Det gäller att få människor att förstå. Han har naturligtvis gått emot den här
covidiotin då och sagt att ja, det där är nog ingen för oss liksom. Och det gjorde man ju på Tahiti också då. Och sen får man ta olika vägar på, ja, i olika länder, men det handlar ju till syvende och sist om att väcka befolkningarna i respektive land. Men eftersom de här befolkningarna har så olika förutsättningar psykosocialt, så måste man också använda olika metodval i det här. Sverige är ju lite knepigt på det viset, därför att vi är liksom mitt i på något vis. Det är något, så det blir liksom rätt extrema grejer också. Men vi har ju som sagt alltid Estonia, och det är rätt mycket grejer som knyter tillbaka i det här till Estonia. Och det kommer vi ju att få se prov på från vad det lider framgent. Alldeles, alldeles säkert. Och för de som inte riktigt har fattat det där med då varför man nu hittar den här, inte bogvisiret utan den rampen innanför då, varför den är öppnad då så man kan ta sig in på bildäck, så är det ju för att någon har velat ta sig in på bildäck. Så. Därför har den där gått upp då. Det har inte ruttnat någon gammal planka som på Vasa eller sådär liksom. Nej, så är det inte. Och återigen, det måste ju vara någonting som är väldigt anmärkningsvärt som man vill inte ska komma fram och ut. Å andra sidan kan man säga så här, det finns ju en rad olika underrättelsetjänster i Östersjön eller kring Östersjön som, oaktat om de förstått, vet eller inser eller vad, whatever alltså, de är i alla fall i någon mån självsvängande och har en idé om att de ska hjälpa sitt eget land till en viss omfattning i alla fall. Det behöver inte vara genomrutet allting. Och det är ju närmast tjänstefel att inte bilda sin uppfattning om vad det här kan handla om. Och där kan man ju säga så här, att det är inte särskilt trovärdigt att alla underrättelsetjänster runt Östersjön har haft samma uppfattning om olycksförloppet som den svenska haverikommissionen där under Hirschfeldtsen som granskade den här då. Det är inte helt säkert. Faktiskt. Det är nästan helt säkert att de har nog en rätt så avvikande uppfattning i den meningen. Faktiskt. Och det är ju lite speciellt. Ja, här hemma har vi lite olika grejer att glädjas åt. Kungabarnens värdepappersportföljer, de når över 100 miljoner kronor. Går man ut med i Omni, och det är vassa taggar på alltså i något. Det är uppenbart, för det där är ju då den kungliga svenska avundsjukan i så att säga sin kvintessans. Här är kungabarnen och deras pengar, va? Och det där, de pengarna finns inte så många svenskar som hade sagt nej till egentligen. Så det där blev ju lite tokigt kanske, och popularitetssiffrorna blir naturligtvis väldigt, väldigt bra i de här sammanhangen. Men det är återigen det här, kungahuset har varit ett nödvändigt ont i det här systemet till rådande konstitution, och därför är, som jag sagt tidigare, så har inte Socialdemokraterna gjort någonting åt det här under hela tiden, fast de har i partiprogrammet och inte tagit bort det. Det är någonting märkligt, eller rättare sagt, det är inte alls märkligt. Det är uppenbart vad det där är för någonting. Befolkningen jublar och kungabarnen blir allt rikare, och ja, det tycker naturligtvis befolkningen är toppen. Det är bra. Och när den typen av opinionsbildningsinsatser kommer, ja, då vet vi också vad klockan är slagen. Det är bara så. Googles vd, han tycker att det största som hänt mänskligheten, det är artificiell intelligens. Och det ska man väl kanske tänka på, att de här techjättarna är vad de är, och speciellt de toppfigurerna eller galjonsfigurerna i de här sammanhangen. De är vad de är i det här sammanhanget. De är och förblir galjonsfigurer. De är och förblir opinionsbildningsverktyg och ingenting annat. Och de här techföretagen är ju skapade av underrättelsetjänstkollektivet till uteslutande delar. Och det säger bara vad det säger i de här sammanhangen. Det här var ingenting som var nytt för Donald Trump eller de människor som fanns bakom den planering som redan låg när Donald Trump blev president. Och vi ser tecken idag på när man anklagar Ryssland då för att ha hjälpt Donald Trump vid valet 2016. Nu är det ju inte så att man inte fuskade från den djupa statens sida vid det valet, men
det som skedde egentligen här då, det var ju det att det fuskades bort så mycket av det fuskade så att Donald Trump vann. Och det är därför som demokraterna aldrig reste frågan om valfusk i det här, för de hade själva fuskat, de kunde inte göra någonting. Det här var enda sättet att gå, det var enda vägen. Det var enda sättet att gå vidare. Man måste exponera den här skiten en gång för alla, och det är det man håller på med. Och Sveriges roll är, som alla vet nu, inte exakt obetydlig. Ja, vad ska vi säga? Det gäller ju att hitta kopplingarna. Det kan vi väl säga att leta bland företag, titta vilka människor som finns bakom, vilka intressen, se om de här figurerna dyker upp i andra sammanhang, i andra konstellationer, hur egentligen, hur länge, vem gjorde vad, när och så vidare, och kolla kors och tvärs över de här perspektivens parallella sekvenser. Och vips, där kommer bilden. Det är bara så. Och ja, det kommer att bli omvälvningar, big time. Det har varit i säck innan det kom i påse. Och nu kommer det här vecklas ut framför oss som en enormt stor målning med en enorm detaljrikedom. Och vi har vår roll att fylla i det här. Att hjälpa till och fylla i och göra klart och se till att människor inte går i de här värsta yvigheternas skugga hela tiden. Utan att de håller sig i ljuset av verkligheten. Annars hamnar många fel och det uppstår mycket onödig friktion i det här. Jaha, i Georgia så hade man då 35 000 illegala röster till exempel. Det är ju en variant. Det finns döda som har röstat, det finns illegala röster, det finns poströster som har kommit in men inte blivit utskickade. Det finns alltså hur mycket som helst så. Och ja, och det finns manipulation med ja, de här rösträkningssystemen i sig då. De här glitchar och så vidare. Och det är ju, det är så många olika sätt så det, ja, det är lite, blir lite grann som covidiotin liksom. När det finns teknisk bevisning, ja, då är den här frågan, när den tekniska bevisningen är fastställd, som de har nu redovisat att det är då till exempel vid, ja, flera stycken så här Gauntin och delstater, ja, men då är den här frågan intellektuellt död på så vis. Då finns det liksom inget mer och då är det ju liksom bara formerna och malandet på formerna så där som man kan hålla på med. Det, ja, och då är det klart att det är jävligt tacksamt om människor så att säga ägnar sig åt och koncentrerar sig på saker som faktiskt inte har så mycket med det här att göra. Men som ändå bara är konsekvenser av samma grundläggande sjuka i grund och botten. Så. Och här någonstans bryter det alltså ordentligt. Och ja, vad ska man säga? Det är många, Tucker Carlson till exempel, han står väl på då då. Och där Fulton County, där har det varit samma visa igen då. Och jag vet inte, det är fusk, det är fusk, det är fusk, det är fusk och det är fusk överallt. Så. Och det kommer att visa sig. Och frågan är, vad ska svenska medier säga när de står inför fullbordat faktum? Ska de säga, oj förlåt, vi trodde att, vi gick på vad de andra sa. Ja, då ska alla bara skrika, källa på det, källa på det. Ja, och så vidare. Ni märker själva, det här håller på att spåra ur fullkomligt, eller har redan spårat ur fullkomligt. Det är tråkigt för de här människorna som tycker om de här speciella yvighetskulisserna, och det blir ännu tråkigare när Putin tar upp de här antiryska krafterna bakom utvecklingen under det förra århundradet och vilka det här egentligen, han säger ju inte rakt ut ännu, men det kommer inte att dröja innan han gör det. Och
när Steve Bannon förkastar de här tramskulisserna med Illuminati och så vidare, då har vi kommit rätt långt, och när de gör det samtidigt parallellt då är det ju någonstans, ja, och dessutom vet vi ju då att i de sammanhangen så, ja, det är ju fortfarande samma jävla part som sitter i det där då. Och det är väl ändå märkligt alltså att ingen har upptäckt det. Eller också har de ju upptäckt det för länge sedan. Och det har de gjort. Man kan nog nästan vara säker på att de upptäckte det redan vid kubanska revolutionen, alltså 53-59. Vilka som höll på och micklade och dribblade i de sammanhangen. Och de hade säkert inte glömt Washington-förhandlingarna 46 heller. Och man kan väl säga så här att man mäter Boschaffären till exempel och tiderna för det i sammanhanget. Då blir det lite vad det blir, man. Och det saknas väl inte direkt sådär svenska kopplingar till Kuba. En del var ju riktigt entusiastiska faktiskt. Och det saknas ju fortfarande inte kopplingar till Kuba. Nej, sådär. Det ska man väl kanske... Ja, man, ja, berätta för mig då, var det verkligen Illuminati, frimicklarna, judekonspirationer, rymdlöder som gäller i verkligheten? Är det så eller inte så? Alltså att en sån som Kent Werne står och säger att vi håller oss med den typen av resonemang, att det är så. Det måste alla förstå varför. Det måste alla förstå varför. Det är för att vi ska hålla oss ifrån att diskutera i sak. Sen kan man i förlängningen säga någonstans också att Kent Werne gör ju vad han gör. Och det är ju en rätt så hyfsad over the top verksamhet han bedriver, han håller på så där. Han kan inte gärna, och samma sak när han säger det här med Soros kontra Investor då i det där. Gällande vad, hur jag uttrycker mig då. Fast alla kan se vad jag uttrycker då. För det står på den bild han läser ifrån. Som han i alla fall låtsas läsa ifrån. Och så säger han ändå tvärtom. Och det är väl inte alls omöjligt att det här har varit i säkerhet lång tid innan det kommer på sig. Så tillvida. Och man skulle kunna tänka sig att... 90-talet är ju senast... där, alltså det är tidigare än så, alltså det är det ju. Och vi resonerar oss ner till det via 9-11 och så vidare. Och så allt det här förra gången, och jag tror att ja, det har nog varit nere på så att säga, rätt så alldaglig nivå under överskådlig tid faktiskt det här, när så att säga, planerarna för det här då, eller kvantatorerna ska vi väl säga då, har skött de här utvecklingsförloppen. Faktiskt. Det här är väldigt, väldigt noga gjort. Det är väldigt, väldigt noga gjort. Och ja, det är väl bara att vara glad för det. Att det är, ja, vad ska jag säga? Det är många som vill ha de här olika, ja, vad ska jag säga, Agenda 2021 och Agenda 2030 och bla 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 liksom. Ja, och nu kommer Agenda 2050 då. Ja. Och så vidare. Det verkar vara. Ja, och dessutom när den här skiten anförs av folk då, som med stor glädje kallar andra för antisemiter. Då är det vad det är. Då är det vad det är. Det är många nu som kommer framstå som vad de egentligen är. Och det är inte vad de har försökt föreställa sig som. Det är inte det. Och ja, antingen så står man ju för det man har sagt. Och det finns ju ett internet. Och alla kan se vem som har sagt vad och när. Och ja, det är inte folk som har skrikit lungorna ur sig direkt. Och nu kan vi konstatera att det finns väl en anledning till det i så fall. En ja, intressant detalj är ju naturligtvis kastellet i Stockholm. Det är ju lite kul. Sådär, och det finns massa saker kring det där. Det finns en massa saker kring Vasaskeppet
i anslutning till, som hamnade i anslutning till kastellet, var det sedermera led. Då det finns en massa saker med den här Franzén till exempel. Det finns en massa saker om konstruktionen med Vasa. Det finns en rad olika grejer kring det här. Och Sverige under stormaktstiden och vem som styrde där på 1600-talet då, det är också så att säga ganska känt. Han heter Axel en rätt lång tid. Och nu omnämner man inte det så jättemycket att Axel var lite i farten om så kring sig sådär. Det kommer bort, det var kungarna som gjorde allting då, helt enkelt. Mm. Man bara så vi vet alltså. Men det beror ju på vad man läser naturligtvis. Och det här Red Castle, alltså det röda kastellet, alltså det är någonting man ska tänka på, det här med kopplade till stormaktstiden och en utveckling som följde på då 1600-talet. Och vidare framåt. Det är ganska så viktigt i dagens läge att som svensk känna till de delarna och läsa på lite om Vasa kring det här. Vad fan vad konstigt det där var egentligen alltså. Det där var väl ändå lite buskis. Faktiskt. Kan man säga. Men sjunkna båtar och Sverige är ju så att säga en riktig intellektuell huvudrätt i den här regionen. Man kan säga att när det gäller vår historia med Ryssland, vår historia med USA eller vår historia internationellt, så är det ju många som har upptäckt det här med till exempel CIA eller ja, ryska revolutionen, och det finns liksom ett antal lortiga tassar som har varit i varenda jävla kakburk under hela förra århundradet. Det är ingen som har missat det utomlands eller bland de utländska underrättelsetjänster idag som arbetar mot den djupa staten. Och det är väl bra att hålla i minnet nu faktiskt, för det finns ju återkommande de här defaitisterna i trådarna som säger de bara ömsar skinn, det vet vi ju inte något om. Nej, men det är därför vi ska hålla på med korsstabulering. Det är därför man... Ett avståndsinstrument har två punkter och mäter vinkeln. Det är därför. Det är därför. Och ja, hur vet du att de gör någonting då? Nej, men de hittar på. Vad då? Vad hittar de på? Ja, någonting. Jaha. Du vet att de hittar på något, men du vet inte vad. Vad som ligger inom möjlighetens ramar. Jaha. Är inte det här defaitism i sin prydo? Det där äckliga trynet, det ska man känna igen på en gång. Säg, det är bara att avbryta diskussionen och det är helt meningslöst alltså. Det finns liksom ingenting att komma med. Det leder ingenstans, det är bara onödigt. Ja, vad ska man säga? Oliver Stone, han är ju rätt så på i de här sammanhangen och han struntar väl lite grann kanske i Kuba-delen i de här sammanhangen. Däremot så börjar han sparka in dörren på det kalla kriget och ja, man kunde ju citera att då amerikanska utrikesdepartementet eller delar av i vart fall då som hävdade då att familjen Wallenberg tjänade mer på det kalla krigets uppkomst än vad de gjorde på sin egen förbättrade affärsmoral. Mm. Det kan man ju säga, så får man tolka det som man vill i de sammanhangen. Och i Ryssland säger man att man kan ju lyfta på sanktionerna mot talibanerna i Afghanistan då som ja, en del av den afghanska fredsprocessen. Och det är naturligtvis fullt möjligt, praktiskt och bra. Så. Men som sagt, det finns fler aspekter på de här frågorna. Tro inget annat. Vi kan konstatera lite sådär, ja, när den första hunden har testat positivt för corona, då kan man ju vara lite raljant och säga, och nu kommer naturligtvis fästingburen corona här när som helst också. Det är ju helt givet, alltså TBE-corona till exempel, eller, och så vidare. Ja, det är som det är. Nu, det blir bara dummare och det handlar om
optiken. Det handlar om att människor ska förstå. Människor ska se bilden. Förstå bilden i sitt sammanhang. Förstå varför myndigheter, företag agerar som de gör nu. Och ja, det är ett stort folkbildningsprojekt. Det är enormt. Det är historiens största stingoperation och det här är jordens största folkbildningsprojekt inom mänsklighetens historia. Hur lätt som helst är det faktiskt det. Och ja, vad ska vi säga? Analytiker säger att Ericsson kan bli nollat i Kina av politiska skäl. Ja, jag vet inte sådär alltså. Ja, det är ju lite tjurigt för Ericssons vidkommande kanske det här med Kina, men det är knappast en överraskning helt enkelt. Det måste finnas en enorm mängd människor inne på Ericsson som faktiskt vet om precis vad som har försiggått i olika sammanhang och som mörkar det. Det är helt säkert. Och de människorna kommer naturligtvis att i en eller annan omfattning få stå till svars för det. Så är det också. Många människor som ska kanske på lägre nivå men ändå har de medverkat till saker som har fått konsekvenser på geopolitiska planet. Och det kommer inte passera obemärkt. Det har det inte gjort. Helt jättesäkert. Och ja, man kan väl säga att när det gäller Ericsson och Kina så ja, det skriver man i DI då att ja, det finns en risk nu, alltså en klar möjlighet att Ericsson utslöts helt från den kinesiska marknaden på formella grunder. Alltså i båda offertunderlaget finns nämligen en skrivning om att en leverantör kan uteslutas om den dömts eller förknippats med tender collusion, alltså maskopi kring offerter och så vidare. Alltså, paragrafen skulle kunna träffa Ericssons korruptionsuppgörelse i december 2019 med amerikanska myndigheter. Vi tog upp det här förra gången också. Och ja, att börja det värsta tänkbara för Börje i hans brygga eller limbo då. Han är börjar på välstretchade höftböjare nu alltså. Det är så att han kanske kan uppnå en viss talang i bänkpress kanske. Vem vet, vem vet. Det skulle vara trevligt att se faktiskt. Ja. Och ja, jag tror snarare tvärtom. Jag tror han blir stel, ja. Och alltså han sitter och kurar ihop sig under ja, bordet som en sittkissare, tror jag. Det är mycket som händer naturligtvis och det här är ju någonting som är en tragedi för många människor och ja, jag vet inte, vad ska vi säga, det är ingen överraskning på sig när vi såg det aldrig komma, kanske. Man har hittat stenar på botten runt Estonia nu och ja, men det var ju inte den stora grejen igår då, utan den stora grejen igår var att bogrampen är sned men i princip helt nere från att ha varit öppen. Jaha, 60 centimeter vid undersökningar som gjorts av Göta Rabe och den här haverikommissionen, men den är inte helt lös men hänger i ett gångjärn på sidan. Det är fri infart till bildäck alltså, och det som närmast kommer till tanken är naturligtvis, jaha ja, vad praktiskt. Och det är naturligtvis tjänstefel från de underrättstjänster som inte var att titta i det här vraket och leta igenom det där. Så är det självklart. Det är alldeles, alldeles säkert. De har letat och de har garanterat hittat. De bedriver ju inte sin verksamhet på samma sätt som Sverige och haverikommissionen där har gjort det. De är ju faktiskt intresserade av vad som egentligen gäller. Och i en annan mening eller ur ett annat perspektiv så kan man väl säga så här. Men det är ju förmodligen så att de vet ungefär vad Ericsson är för någonting då. De vet att Ericsson finns inblandad i transporten av militär utrustning i de här sammanhangen. Ericsson har de ju på hemmaplan och det vet de ungefär vad de går för. Och med det som ledning är det nog inte omöjligt att fantisera ihop en tanke på att ja men vänta nu, här är de där Ericsson, kom det till då förra decenniet eller var det innan min tid kanske? Eller kommer de på kanske så här, men det där har ju för fan varit i 100 år och det är så här nu, undrar hur det har varit tidigare förresten? Kan det vara så?
Kan de ha hållit på och korrumperat, infiltrerat, komprometterat och så vidare? Kan de ha hållit på med det tidigare? Om de kommer på den tanken, då kan man säga så här, då är dykningen redan påbörjad. Då måste de leta efter det här. Vad är det där för någonting egentligen? Vad är det där för någonting? Har de Ericsson på hemmaplan? Har de haft kontakt med Ericsson på hemmaplan? Och så vidare. Det kan till och med vara så illa att de bara räcker att ha kontakt med ABB. Men nu är det ju inte så att det räcker bara med det, för det har alltid gått hand i hand där på något vis, och speciellt i det här närområdet skulle man väl kunna säga. Ja, vad är det, är ju som det är, och det kan finnas naturliga förklaringen, skyddar man sig med att säga här, och ja, det kan det säkert göra det, men det är ju märkligt att de där alltid är så konstiga och så vidare. Det förutsätter ju på något vis att vi ska ha en grundläggande inställning till att vi ska lita på myndigheter och ämbetsmän och ha ett förtroende för det här systemet som aldrig behöver förklara sig på saklig grund när man drar det lite hårt. Utan då är det bara så. Och så har det alltid varit. Jaha, och i Sverige har vi ju då ett konstitutionsutskott, så vi behöver ingen konstitutionsdomstol då, utan man kan ju ha någon får en prick i KU då till exempel, och det är en mycket allvarlig, så att säga, påföljd helt enkelt. Det är ju jätteallvarligt alltså. Tänk vad grejer det händer bara för det. Och man kan väl säga att i Polen säger man att men vi kanske, det här med EU kanske inte är så där jävla hundra, och de här grejerna som de då beslutar om, det går ju faktiskt emot den polska konstitutionen, fastställer då den polska konstitutionsdomstolen där, och nu har ju inte vi någon sån, så får ju inte vi det. Men det är ju å andra sidan ingen stor risk, kan man ju vända på det och säga, men det måste väl ändå vara så att Investor som bestämmer i EU, ja så är det, så är det. Alldeles säkert. Men frågan är det bästa för den svenska befolkningen i sin tur då? Eller tänker Investor främst på Investors bästa? Ja, det kan ju vara lite mer oklart kanske. Men det tror jag faktiskt att nästan alla är på det klara med ändå. Färre unga vill vaccinera sig, de prioriterar annat, till exempel sol och bad nu för tiden. Och det kan man ju säga verkar ju faktiskt rätt vällovligt, och det är ju väldigt, väldigt många yngre som är med på det här tåget, som så att säga, där satt inte den så att säga grundläggande samhällsformateringen så hårt när det här börjar spricka. Så ja, de bröt sig loss helt enkelt. De förstår, de har inte de här invanda grejerna som vi som, ja, om vi är födda på 60-talet, vi har ju en idé om att allting, elektronik till exempel, är något oerhört dyrbart, alltså känsligt. Man drar sig för att slänga liksom en laddare liksom, som är trasig dessutom. Ja, vet man, kan vara bra liksom. Man kan ju säga att de här människorna som gick då i gymnasiet på 70-80-talet där, och när datorerna kom, de har ju fortfarande kvar hur många skivspelare och hur mycket elektronik som helst kvar från den tiden, fast egentligen är fullkomligt värdelösa grejer, va? Och det är ju lite signifikativt hur vi påverkas genom tiden. Det är bara så alltså. Och det är bra att de här unga faktiskt ställer sig upp och undrar, är det här rimligt? Nej, det är det ju inte. Det är ju bara skit. Och det är ju inget svårt för dem att ta reda på hur det förhåller sig till exempel med det svenska juridiska systemet, Kvickfallen, Margit Norell och det här gänget då. Hur de här förträngda minnena kommer att spela en roll inom det svenska rättsväsendet. Hur Norell och den här Kristiansson då har då inte Kristiansson och den andra där, har haft kurser då för det svenska rättsväsendet, utbildat då domstolar i hur man ska se och hur man ska värdera bevis i de här sammanhanget, som alltså bygger på rena hittepå och lögner.
Sånt som gjorde att Thomas Quick kunde sitta en bra stund på Säter och mula i sig roppar och vad. Det var liksom som det var. Blev det några konsekvenser där av det? Nej, det blev det ju inte. Varför inte då? Ja, det kan man fråga sig. Ja. Och om det är samma jävla advokatyrliga då som fick börja figurera sen sedermera i Assange-sammanhang till exempel då. Och så vidare i det här. Ja, men det borde man för fan dra öronen åt sig. Ja, men tänk så här. Kapten Klänning och Leif GW satt ju fan i samma korridor på polishögskolan. Och Leffe kände inte till någonting. Nej. Nej. Hepp. Vi får väl hoppas att den god Leif har någonting ordentligt att komma med. Som så att säga han kan byta till sig ett lite mera saligt eftermäle än vad som ser ut att bli fallet just nu. För just nu ser det bara för jävla dumt ut alltså. För jävla dumt ut. Och vem vet? Han kanske inte helt tappar, han kanske har tänkt till. Det skulle rent av kunna vara så med Göran Lamberts också. Men det vet vi ingenting om ännu. Det återstår ännu att se. Men om man tittar på tidsaxlarna för vad det här har varit planerat så är det i alla fall ingenting som emotsäger det. Ännu, de här tidsaxlarna är långa. Långa, långa alltså. Det är alla gånger bak till kubanska revolutionen. Som det har funnits aktiva, operativa krafter som har försökt strategiskt att föra det här åt rätt håll. Och det kan man säga så här att efter Nürnberg, när investorintressena inte hamnade i Nürnberg, då måste det ha gått, det känns lite motigt på sina håll helt enkelt. Det måste ändå ha varit så. Alltså, det var nog inte så där jätteoklart vad som hade varit. Men som sagt, det var för mycket hållhakar så det gick inte. Där gick man loss. Och det berömda rysshatet eller ryssmotståndet har sin grund någonstans också. Så på tal om säckar och påsar. Det är som vanligt när det gäller Börje då. Och vi ser internt att Indien drabbades hårt. Det är bättre nu, men situationen är problematisk. Det är svårt att säga när världen kommer att öppna upp. Men i slutet av året eller början på nästa år kommer vi att se en ökad normalisering, säger Ekholm. Rättad i en tidigare version fick Verizons svenska vd sitt namn felstavat, lägger man till då i den här artikeln i GP. Det är mycket speciellt sådär. Och det stavar fel till Westberg. Det är Erik Westberg tidigare med W då och född 23 juni 65 i Hudiksvall, är en svensk civilekonom och företagsledare. Han var 10-16 vd för Ericsson och 16-18 ordförande i Sveriges olympiska kommitté. Han utnämndes i juni 2018 till vd i Verizon Communications Inc. från den 1 augusti 2018. Om inte det har varit säkert på, så kommer på sig, så säg. För vad hände parallellt då? När var presidentvalet till exempel? När skrevs exekutivordrar? När tog amerikanska justitiedepartementet befälet över Ericsson och så vidare? Känner man till det i då Verizons ledning då att det här står under kontroll där? Och missar man det verkligen? Han som har jobbat på Ericsson också. Det tror jag inte han gör. Han tror inte han missar det. Så herr Westberg kan ju mycket väl vara på så sätt att han är, han har ett stackel på sig från början i de här sammanhangen. Och det kan ju till och med vara så att han har varit då i den svenska olympiska kommittén med ett uppdrag i det här. För det är inte så att olympiska spel just nu idag är någonting som inte ligger i tiden. Det är inte så att olympiska spel och doping och hur det här har varit institutionaliserat under lång tid, att det liksom inte finns nu. Det finns mycket väl nu.
Och sett ur det perspektivet skulle man ju kunna säga att det är oerhört märkligt med den här Hans-Erik Westberg. Han är ju liksom som en riktig nådpunkt i så mått då. Han måste ju veta mycket om både det ena och det andra. Faktiskt. Så är det ju. Men det kan vara ett uttryck av slumpen. Eller om i verkligheten då, den finns ju inte så. Vad fan? Tur är när omständigheter kommer till förberedelse. Och på tal om det så blir det inte något OS för Australiens topprankade tennisspelare på här sidan. Ja, Alex de Minaur, han har testat positivt för covid-19, rapporterar ABC News då. Och det kan man väl säga, han är 17 världsrankingen och spelar i Wimbledon där han förlorar mot amerikanen Sebastian Korda i första omgången. Och vi vet att inga andra tennisspelare har haft fysisk kontakt med Alex sedan han lämnade Wimbledon den 5 juli där han testades negativt, säger Ian Chesterman från Australiens olympiska kommitté. En australiensare också, försäkert inte Five Island där. Men hur är det med de här testerna? Man kan väl säga så här, för en sån där lirare så är det ju ekonomiskt avbräck, det är alldeles säkert. Hur går det då om de här testerna då visar sig vara inte kanske fullt tillförlitliga? Vem ska ha ansvaret för det här då egentligen? Kan det finnas fler som tycker att de har förlorat på det här då i sådana fall? Det är lätt att se att det där kan eskalera faktiskt. Kan bli kostsamt som vi sa. Och som sagt, den vi kallar krigets uppkomst, det var vad det var. Och vi går ju lite grann i cirklar här då, då. Och den kubanska revolutionen. Ja, det är ju, Kuba var ju en så att säga en avgörande faktor för att det kalla kriget skulle kunna liksom bli trovärdigt då. Alltså att amerikanerna överhuvudtaget skulle gå med på den här skiten. Det måste finnas något farligt in på knuten. Det hade liksom blivit föga trovärdigt då om man hade då sagt att på andra sidan planeten finns det något. De vill oss illa, de kommer att anfalla här när som helst. Det blir ju liksom ingen riktig sån skräckscenario för den sakens skull. Men den kubanska revolutionen kallas en upprorsrörelse ledd av Fidel Castro som på 50-talet genomförde en revolution på Kuba ungefär. Där man tänker sig då lite grann sådär, det var lite Kina på G där fortfarande, det var lite Nordkorea, Sydkorea där, Koreakrisen och ja, Japans kapitulation innan och så vidare så här. Ja, men lite sånt. Lägger man ihop det så är det svårt att missa sammanhanget. Upproret pågick mellan 53 och 59 som vi nämnde och avslutade i samband med revolutionärerna 1 januari 59 tog makten över landet från en då sittande diktatorn president Fulgencio Batista. Och ja, kalla kriget i startklossarna, CIA mördar Kennedy, Johnson i djupa statens tjänst, Oliver Stone gör sitt jobb med en ny dokumentär och 7 minuter in i klippet beskriver Stone hur världen skulle sett mycket annorlunda ut om Kennedy hade varit kvar. Ja, fred utan ett enormt vapentryck, det så kallade fienderna skulle kanske inte alls ha funnits. Det är ett globalt intresse att se sanningen om CIA och Pentagon, säger Stone. Och det håller vi ju med om och man får ju som sagt ta det i delar. Det är väl ingen idé att fläka ut det här, vilka som ligger i kärnan, i grund och botten i det här. Men det gäller att se till att den där jävla kärnan inte lever vidare. Alltså, den måste om inte att göras till varje pris. Och det är väl det som börjar gnyr och gnäller lite över. Han har, så att säga, ja. Han har svårt med både det ena och det andra i kroppsöppningarna just nu, helt säkert. Trevligt tycker vi och vi undrar honom all njutning av det där faktiskt. Och vad ska vi säga, vår kära Jens Saki, hon är ju lite speciell och hon pratar ju som hon ska göra. Och en sån människa är alltså noga med kommatecknen och så vidare. Men hon framstår ju då som nians jävla korkade bimbo, vilket inte är fallet. Det ska man ha klart för sig. Och vad handlar det om då det här? Ja, det handlar om optiken, det handlar om att göra klart, det handlar om att väcka människor, det handlar om att få människor att reagera, det handlar om att väcka känsloanslag, det gäller att människor börjar tänka tankar sekventiellt.
flera tankar efter varandra. Och för att det ska börja så måste de se en bild. Så. I investorsammanhang så är det ju då väldigt vanskligt. Man ser höga värderingar utgör en risk på kort sikt. Och det är Omni som skriver det, och där kan man väl lite grann försiktigt säga i alla fall att när Omni skriver något sånt så vet man ju att ska man säga, fundera på att det är någonting andra hållet, för det är stacklat där då. Och i DI skriver man någonting annat, då skriver man så här: ett nytt börsrally på Stockholmsbörsen under första veckan i juli har fördubblat Stockholmsbörsen till toppen bland världens aktiemarknader i år. Nu vet inte jag hur det rimmar, så det låter inte det som lite farligt då, i alla fall om man ska tro Investor själva då. Och sen visar det sig då, man läser det vidare, den här är lång och tråkig och sådär, alltså, men man kan ju säga så här att på slutet kommer ju lite grann så här: en viktig orsak till att den svenska aktiemarknaden har utvecklats bäst av världens börser både i juli och sedan årsskiftet är sannolikt svenskarnas stora börsintresse, som är unikt i jämförelse med omvärlden och dessutom har tilltagit under år. Det låter ju fantastiskt med hänsyn taget till vad vi började och prata om i det här klippet då. Alltså, det är ju jättebra, alla kan sitta och handla med aktier sådär, och så gör det ingenting. Och ja, kursrallyt för vi kan ta så här istället. Hittills i år har svenskarna satt in 80 miljarder kronor i fonder. Det är ingen finansiell tillgångsprisinflation alls. Alltså. Ja, varav 29 miljarder i Sverigefonder, vilket är det högsta sparandet någonsin under motsvarande tidsperiod. Det massiva inflödet till svenska aktiefonder är därmed sannolikt en viktig bakomliggande orsak till Stockholmsbörsens starka utveckling och alltså finansiell tillgångsprisinflation, om vi uttrycker oss lite mer korrekt kanske. Sådär. Och kursrallyt för riskkapitalbolaget EQT är en annan väsentlig anledning till Stockholmsbörsen har dragit mer än övriga aktiemarknader de senaste veckorna och sedan årsskiftet. Och ja, och sen är det ju då Wallenbergbolag. Men familjen Wallenberg har alltså spelat en stor roll i det svenska börsrallyt sedan årsskiftet, och är nämligen just EQT tillsammans med Investor och verkstadsbolaget Atlas Copco, där Investor är storägare, som har haft de största värdeökningarna och bidragit mest till indexuppgången på Stockholmsbörsen. Det skriver man alltså i DU. Och man ser det på, eller ur perspektivet av vad Investor själv säger om den här artikeln i Omni då, eller i den här artikeln i Omni, så det höga värderingar utgör risk på kortare sikt. Ja, men ja, det blir ju inte, nu är det optik alltså, om jag säger som så. De säger det själva att det här är dåligt, alltså det är svårt att inte få ihop det faktiskt. Det är bara så. Och ja, det är klart att det är som vanligt inte alla som tycker det är så intressant att prata om det där. Handelsbanken rapporterar vinst på 6 miljarder tycker man om att prata om ibland. Och det är alltså till historiskt höga skuldsättningsnivåer och historiskt låga räntor. Det är ingenting som tyder på någonting i något som helst sammanhang whatsoever. Det är alltid bara frid och fröjd, och det här kommer gå jättebra. Eller inte så kanske. Nej, utan det där är ju inte ens, det går inte ens att raljera med längre. Jaha, i Sydafrika, där går det till sig kan man säga. Och Sydafrika är en gammal fin svensk byggd. Det vet alla som har hört Stefan Löfvens svada om daghem och JAS-försäljningsprojekt. Och i den mån det inte var Lisbeth Palme som förhandlade JAS-försäljningsprojekt plan en gång i tiden, så var det Dr. Alban då, och där ordnade man ju en fin konsert också då, det var seriöst, och så gick det, tog det så att säga fokus från alltihopa. Det var inte så välbesökt tycker jag med att komma ihåg. Ja, sådär. Den här containern med ammunition, 9 mm då mest, den försvann bara, och ja, om nu djupa staten har gjort det för att jävlas eller för att de är åtsagda och göra så här för att ska skapa en tydlig optik, det kan vi låta vara osagt, men ja, alla ser för vad det är nu, och det står någon kamouflageklädd soldat där med munblöja då, och ja, jag vet inte, bildvalet säger ju någonting också. Sådär. Och WHOs kriskommitté, de är på hugget naturligtvis, nya farligare varianter väntar, och vad ska vi säga, jävla otippat helt enkelt, och ja, nya varianter av coronaviruset kommer att spridas runt om världen, rapporterar AFP, och pandemin är långt ifrån över, och
ja, jag vet inte när ungdomarna i Sverige hellre går och badar än att lyssna på den här jävla sörjan. Då är det ju också som det är naturligtvis. Och ja, det är främst 4 varianter av virus som driver på den globala spridningen, och det är sannolikt att det kommer fler mutationer. Enligt uttalandet, spridningen av nya möjligen farliga varianter kommer att bli svårare att kontrollera, skriver kommittén. Och den WHO-kommittén kanske därmed skriver under någonting annat, och det har med sin fortsatta verksamhet att göra, skulle man kunna tänka sig då. Och med hänsyn taget till hur till exempel Donald Trump har förhållit sig till WHO och det här gänget med Tedros från Umeå universitet och gensaxar och bla bla bla. Ja, det är vad det är. 117 döda i Sydafrika och våldsamheterna fortsätter då. Och ja, vad ska man säga? Håkan Juholt uttalar sig, och ja, jag har tagit det här med skuldmättnad med honom. Öga mot öga så här i Haninge, gamla Folkets hus där då. Och ja, under rätt lång tid, tog en timme. Och han var mer insatt i då försvarsindustrin och den verksamheten, den kunde han ordentligt faktiskt. Klart, han satt ju i försvarsutskottet väldigt länge också. Och ja, vad ska jag säga, det här är inte gjort av någon plundrare, nej, det är gjort av resten av en statskorruption som finns kvar för att skada den nya presidentens anseende. Vi har tagit i med hårdhandskarna mot korruptionen då i landet, säger Håkan Juholt, Sveriges ambassadör i Sydafrika. De här attackerna är väldigt skickligt utförda för att klippa av pulsådrarna mellan hamnen, alltså logistiken, alltså mellan hamnen och huvudstäderna. Man visste exakt vad man skulle slå till för att skada infrastrukturen och försörjningen i landet. Den kunskapen finns inte bland de som springer in i en affär och stjäl mjöl eller radioapparater. Det är ju helt sant. Och vi får väl se vad det visar sig att han är gjord av för virke, men att han har suttit på ambassadörsposter under så lång tid. Det är ju en sån sak som man måste ställa sig för lite frågande till. Om det kan det vara så alltså att om vi säger då att han då, ja, vi passar då, ja, vad var det då? 2006, 7, 8, vad kan det ha varit där någonstans? Var i Aktuell då och åkte i sin lägenhetshärva här då. Alltså. Ja, 5 så fick USA ett monument av Vladimir Putin. 2001 så sa Donald Trump att nej, de här trillar inte ihop av sig själva. Men det gjorde de, och det blev kriget mot terrorismen. Mm. Och man måste nog redan från början, om man hade klart för sig då i Washingtonförhandlingarna 46 att de där jävla syltryggarna då, giribukarna där. Ja. Ja, man vet inte. Vi vet inte faktiskt. Och det är klart att det där är ju ingenting man torgför, för då blir det väl livat värre, kan man tänka sig. Det är helt givet. Ja, inget går upp mot skandinaviskt deltagande i någonting. Alltså, och ni som har sett Borgen då på Netflix eller motsvarande, så kan man väl säga så här. Helle Thorning-Schmidt, 14 december 66 i Rødovre, är en dansk politiker och Danmarks statsminister från 3 oktober 11 till 28 juni 15, partiledare för Socialdemokraterna från 5 till 15. Hon var den första kvinnan på bägge positionerna, och hon är ju på hugget alltså. Ja, det kan man ju säga, på sitt sätt. Ja. Med yttrandefrihet ingen mänsklig rättighet, enligt framstående Facebook-censurstyrelseledamoten Helle Thorning-Schmidt. Ja, vad ska vi säga? Det är ju vad det är. Faktiskt. Det finns ju inte så mycket att säga. Nej, det är hon som ska bestämma helt enkelt. I Arizona drar ihop sig lite nu här under natten, och man kan säga att när en senator begär då att de här elektorerna som har valt Biden och så vidare, de ja, tas tillbaka, elektorsrösterna tas tillbaka till Arizona, och att man håller ett nytt val då, om det var nästa torsdag. Ja, ni ser själva hur så att säga djupet på sekvenserna krymper alltså. Nu blir det dramatik. Här ska spelas lyxrevy. Man är väl rik, sa Carl Gerhard om det här i Guldregn över stan. Och ja,
vad ska man säga, norrmännen gör ju vad de ska nu, och de har tycker då, jag har en idé om att man ska ha en norsk-svensk polisstation på gränsen, och det verkar väl vara rätt bra. Problemet med en sån är ju dels då den blir korrumperad, men problemet som i det här systemet det är ju att den kommer ju så att säga skapa insikt i båda lägren. Och eftersom det är olika förutsättningar så kommer man ha korrumperat olika institutioner med olika metoder. Så det är olika kulturer i så mått. Och det är ju någonting som är rätt bra alltså. Faktiskt. Faktiskt. Jag är ju mycket för det här med skandinaviska samarbeten som bekant. Jaha, bogrampen har alltså lossnat, och det är ju frågan om har någon hämtat kritisk utrustning där, och det är ju närmast tjänstefel om det har funnits kritisk utrustning på bildäck och ingen underrättelsetjänst har agerat i saken. Det är ju fan hål i huvudet, och det är naturligtvis inte så det är. Någon underrättelsetjänst har varit där och hämtat den där. Och ja... Alla är inte entusiastiska till Stockholmsbyråkratin, punkt slut alltså. Alla vet någonstans med sig att så här håller det inte för alltid, eller? Och en del är ju faktiskt benägna att göra någonting åt saken också, för det ska hålla lite kortare än så. Så, jaha, och Joe Biden säger att det blir inga trupper på Haiti, och Haitis kopplingar till Ericsson, Clinton Foundation och så vidare, det är vad det är som vanligt. Och det har vi gått igenom massor med gånger, och det är samma sak om och om igen. Volvo V90 blockas bort från USA-marknaden, det är inte bara lastbilarna som blir strul med, utan det minskas här och var det går. Det susar i säven, som man så vackert sa en gång i tiden, i sagosammanhang. Och som sagt, Guardian tycker att ja, det var ryssarna som hjälpte Trump att vinna valet. Nej, det var det inte, utan... Det var inte så det gick till. Man dämpade det fusk som de hade bedrivit istället bara. Mm. Men det kunde man ju inte säga så här. Så då får man hitta på något annat helt enkelt. Candace Owen, hon tycker att ja, Joe Biden och Kamala Harris har fuskat helt enkelt. Och det är fastställt. Och ja, vad ska vi säga? Det är ju bara så det är. Och ja, nu kommer det som gör det här ohjälpligt slut. Och det blir bara patetiskt att kolla på de här människorna som kommer försöka hålla sig kvar i det här nu. Och ja, det här med de här yviga och så vidare, det, nej. Det går bort nu alltså. Nu gäller det att hålla det här rakt faktiskt. Jaha, och Tysklands inrikesminister säger att det är avgörande, till skillnad från USA, att ja, man är fortsatta då valprocesser, ja, att de sker utan de här röstmaskinerna. Ja, där är det som det är helt enkelt, och det är liksom halva livförsäkringen för ett val, ja, utan manipulationer, säger han då. Ja, det kommer ju passande i tiden just nu kanske, eller? Lite så, ja. I Spanien så fastställer man då från högsta domstolens sida då att den här nedstängningen eller lockdown då för den här pandemin var lagstridig. Det gick inte, den var inte konstitutionellt riktig, och man hade väl i vårt fall då skicka in dem till KU på förhör liksom, utfrågning kanske, ja, nej, men i värsta fall hade de fått sin bricka jävel liksom. Ja, men ni förstår att det svenska rättssystemet är intressant för omvärlden i alla fall, det är bara så. Vaccineringsviljan är alltså på topp i Frankrike, där får man göra som man gör, och som jag sagt tidigare, fransmännen har den här idén om sig själva att det ska reageras, och sen kan det ju bli lite så, som det blir i riktningen med reaktionen, men i alla fall principen är att man ska reagera, och man reser sig överallt. Däremot i Sverige så är det väl bra med en viss återhållsamhet i de här sammanhangen också, därför att
Det där är ju lättstyrt alltså, att få ut provokatörer ibland de där och ställa till fan och helvete. Alltså det, och därför har ju vi varit lite återhållsamt entusiastiska till den här typen av verksamhet längs hela resans gång. Därför att det är ju liksom ett, ja, det är ju bara som en godisbutik för dem som vill stöka till det. Så, och vem som ska skuldbeläggas det. Det blir som det blir då i så fall. Men det kommer att bli bra och optiken är tillräckligt klar för att tillräckligt många ska förstå att det är så det här spelet går till. USA evakuerar tusentals tolkar då i samband med det här med Afghanistan-äventyrets avslutning då. Och ja, det är som sagt överlevnadsomfattningen på de här tolkarna. Tiden är som den är va? När... Ja, det är läcktätning helt enkelt. Så det är, ja, helt klart så. Och lite oflyt helt enkelt, monumentalt nästan. HMS Queen Elizabeth, alltså det här hangarfartyget då. Hon har blivit en riktig coronahärd. Det var väl förargligt då. Hon flöt inte så bra då. Alltså hon gick lite på grund i den meningen faktiskt. Och ja, Black Lives Matter, de tycker... Ja, de här protesterna på Kuba, de tycker att de beror på, ja, USAs regering helt enkelt, så här, som försvarar om regimen. Och det kan man väl säga så här lite symptomatiskt om man inte tänker på vilka, vad kan det egentligen ha varit som låg bakom det här, om vi tänker oss så här Nordkorea, ja, då börjar vi fatta liksom att lite Donald Rumsfeld, lite ABB, lite Volvo-bilar, lite, ja, skyddsambassader och så vidare då. Kuba, lite Myrdal, lite så vidare. Anna Lindh för all del. På tal om Margit Norell och hennes sällskap kan vi väl säga. Ja, det går ju igen som bekant. Det där känner ni ju till numera. Och det här är ju lite sådär... pinsamt kan man tycka då, att fan ger de inte upp för bara. Fan, det är ju skämsigt. Man skäms ju nästan för dem alltså. Det är ju pinsamt. Alltså, men snälla liksom. Vilket jävla självförakt det måste finnas i de människorna alltså. De kan inte stå ut med att se sig själva i sin egen spegelbild alltså. Det är knappast möjligt ens. I Grekland så har det blivit massprotester över Grekland då när man stänger av ovaccinerade från publika platser. Och det är ju naturligtvis en tanke bakom det, och folk är på gatorna nu och man, ja visst, det är ju det handlar om här nu. Det gäller att få till optiken, massorna måste reagera, de måste förstå, de måste se bilden och då får man ta det i lagom hanterbara storheter, det är bara så. Jaha. Högre resultat än väntat för Swedbank. De vill dela ut igen då. Och det är en lång och seg artikel naturligtvis. Men ja, vad ska man säga? Lägre räntenivåer. Man kan knappast möjligt. Högre skuldsättning. Blir svårt. Någonstans så kommer en frysning. Och det kommer en frysning och då börjar kredithaverierna och då blir bankernas balansräkningar till, ja, alla dober i mikrovågsugnen helt enkelt. Sådär. Lika stabila. Sådär. Ja, minst 126 döda i krisläge i Belgien och Tyskland. Och i de här sammanhangen är det oftast vatten inblandat numera och det är ju hemskt naturligtvis, det är högt och det beror dock inte så mycket på vädret i den meningen som det beror på mänsklig påverkan faktiskt. Så kan man säga. De här företeelserna har mänsklig grund. Det kan man säga. Så. Det är inte så man väljer att ta det kanske. Sydafrika står på randen till avgrunden, säger man då, och ja, i ett längre perspektiv, det heter inte i ett längre perspektiv, det är ur ett längre perspektiv. Bara det i
Svenska SVT var det. I ett längre perspektiv, alltså ur ett längre perspektiv, har Sydafrika nu skyndat på sitt ekonomiska fall. Vem vågar investera i ett land som när som helst kan falla ut i anarki? Ja, det där med investeringar, alltså en investerare liksom, ränte. Alltså, det är liksom köpmannen från Venedig i, ja, jävligt josad på ormar alltså. Eller ja, fullsmockad med steroider alltså. Och ja, jag vet inte. Det är väl som det är. Helt enkelt. Vem vill investera? Ja, det finns nog alltid någon girig svensk som, ja, och så vidare. Och en tjusig grej, vilket klimat skulle det annars vara? Marcus Oskarsson har pratat med en expert. Det nya klimatet är redan här. Ja, det är väl alltid nytt klimat. Varje dag är det nytt klimat faktiskt. Det förändrar sig hela tiden. Det är bara så. Och det är helt naturligt faktiskt. Det har alltid gjort. Men det skiter Marcus i. Skyfall och extremvärme i Europa. Och så några bilder på. Och jag vet inte vad Marcus vill att vi ska göra riktigt. Vi kanske ska börja använda. Om vi säger så här. All mascara och skit han drar på sig. Det kostar mängder med miljö att framställa. Om han skulle ge fan i att sminka sig så mycket till exempel, så skulle han göra en insats både för mänskligheten och naturen. Helt säkert. Ja, och med det så vet jag inte om det finns så mycket mer att tillägga egentligen i sak idag. Det rullar ju på lite sådär, men det är som sagt, vi går i allt snävare cirklar i det här, eftersom vi har ju då tagit avstånd rätt långt ut i det här ur en rad olika perspektiv då, så till exempel det här med själsligheten, vad är människan egentligen inuti och vad är tanken i förhållande till känslan och när i vilket vad och så vidare, och över det geopolitiska ner till det ekonomiska, det mekaniska och så vidare så här. Och ja, nu står vi här och tittar helt enkelt i i själva köket där man satt ihop den här jävla soppan. Och nu får vi se vad det här blir egentligen. Och det blir det. Det blir alldeles säkert. Ni ska ha ett stort jävla tack alltså. Verkligen. Så. Och från hjärtat. Och ja, vi kommer väl att höras under helgen eller under måndagen. Då blir det väl annars. Och som sagt, tack för gåvor på Swish och Patreon, och tack för era fördjupningar på karlnorberg.se, och tack för att ni hakar på Telegram-tjänsten. Det här är ju, som ni själva märker, någonting vi ligger rätt långt fram på. Om man jämför med sånt som X22 till exempel och sådär, så ja, de är inte fram och börjar. Det är ju fortfarande inflation där va, som kommer i ett system med räntebelastade skulder som betalningsmedel. Det kan nog bli lite svårt för räntekostnaden att finnas med i bakarslen där. Så, men ja, ja, det är klart. Det måste vara efter läge. Man får lag efter läge där, eller ta vad man har, som Kajsa Varg sa. Så är det med det. Med det får jag väl önska härskapet en riktigt, riktigt jävla trevlig helg. Så hörs vi senast måndag.